Det är nu man droppar. Jag sitter loss. Nej! Jag sparar om! Fan, så går det när man snettar gäddkorn alltså. Gymshark. Fuck vad det är populärt. Hallå, Gymshark, är det för tjejer? Vad är det? Det är någon märke för träningskläder. Jag ser det överallt. Det är för killar också. Det händer igen! Okej, det är en kille på Google Maps av 100 tjejer. Google Maps? Okej, det fanns. Nej, inte Google Maps! Google Maps. Hello. Alltså Jocke, du är så jävla bra alltså. Nej. Nej, roboten har tagit över. Va? Har du gjort den där snöbollen själv eller? Jajamän. Det är en snögubbe där, skulle jag aldrig sitta fel. Jag tycker det är kul att kolla på när Robban fällar. Jag äger ju, vad fan snackar du? Vi är ju typ den bästa i vårt lag. Nej, jag skulle säga att Jocke är bäst. Okej, okay, Jocke är fan bäst just nu, men... Jag är fan full. Det är väl för fan jag med i så fall. Ja, jag är med, jag är inte ens med. Men fan, det är en björn här. Vad fan, det är en björn här, vad fan. Den här matchen är jättetråkig. Cassiopeia är så jävla dålig och Kassan inte, dör fan inte. Det går inte att döda honom. Men det är han, alltså, men... Okej. Den där kändes riktigt bra. Jag håller på att spy. Nej, vad gjorde jag? Åh! Nej, vad gjorde jag? Vänta, vad? Nej! Spyr han på riktigt? Nej, på Facebook ibland så kan man få så här förslag på vänner. Då brukar jag brukar få Elin, tror jag. Nej, Ellen. Ellen var det ju. Ellen. Känner du henne? Ja, nej men Robban, stäng av din mic. Eller stäng av ditt ljud en gång bara. Lite kort. Ja. Det är jag som är Ellen, jag catfishar Robban. My man. Okej, okay, är du klar nu? Ja, jag är klar. Ja, jag känner Ellen. I lost. Grabbar, jag måste byta. Är ni redo på årets play? Ja. Oh my fucking god! Ja, vad hände? Jag såg ju du flashade på min eller nåt. Okej. Oh, nej, du är död. Eller? Oh my god, det där var på sjukvård. Är det där jag betalade för healen eller? Nu. Okej, vi driver. Ja, jag går in. Är vi driver? Vänta, min är lite om en halv minut. Oj! Det var inte lugnt att kom. Han interruptade dig. Vänta, vem är jag? Vem är jag? Det är din clown! Du ska förvirra dina fiender, inte dig själv. Men om man inte vet själv, då är det omöjligt för dem att veta. Ja, det är fan sant. Hjälp! Jag kände att han skulle använda IA, inte Q. Alltså, vad skrattar du? Ja, jag håller på. Ja, jag hör att Robban sitter och skrattar. Eller han sitter och ler. Hör att han ler. Att han ler. Ja, jag hör på hur han andats att han ler. Jag kör. Okej, vi kör. Jo!
Du har bara såhär... Åh, hjälp min bot, eller min grej. Okej, okej, han är död, han är död, Six är död. Alltså, jag orkar inte här. Okej, vi måste köra. Jag har ingen ulti för någon. Vad var det där för ljud? Okej, någon är död. Klicka på dem. Alltså, shit, vad ses de var? Växer så starkt. Han disconnectade det. Varför det? Alltså, det måste vara någonting med input, de blockar, va? Ja, köp AVP. Jag lägger in mot mitten. Vad droppar vi? Jag fick honom i mitten. Oh my god. Han är window är död. Pusha. Ja. Jag roterar till jag. Schackmatt. Finns i skön. E-W. Två autos key, E-W. W-W. Fan, var det bara något som kom flygande och dödade mig? Vad hände? Jag är fan rootad. Min kill. Ja, oh, one course igen. Den här Twisted Fate coursear hela tiden. Jag tycker nej, sluta! Kunde blocka den. Så går det när man coursear? What the fuck? Ja. Ah, ja. Inga problem, när jag var liten så käkade jag upp min, hela min julkalender och min brorsas. Sen jämde jag mig under sängen. Och jag tror jag bröt näsan just. Okay. Jag har tre stycken, fyra stycken. Oh, ja. Vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Vad händer? Oh my god. Du kommer att få typ 10 stödbollar på sig. Vad fan gör han? Vi vann! Hey. Första try it, you know. Time ja. To go to bed. First game of the day, winning all day. Du kör mer eller? Ja. Nej. Nej, jag går lägga mig.